såklart Erik Gadd. Things are gonna change, and not for better. Don't know what it means to me, but it's hopeless, hopeless. Gotta get you home. När jag var 9 år så köpte jag ett par platåträskor och låtsades att jag spelade i ett rockband. Soul Corner och Mats Nileskär på P3 att tacka för att jag hittade soulmusiken. Jag hittade det programmet och bestämde mig direkt för att byta riktning från rock till soul. Och det har jag aldrig ångrat. Melodi nummer 5. Vi kommer aldrig att förlora. Erik Gadd. Så har vi allting kvar. Vi lägger oss aldrig ner.